one today. It's with the recruiter, or not recruiter, student HR. Ja, jag vet. Det betyder så mycket. Okej, sis, nu är du med i vloggen. Säg vad du ville säga. Okej, hej vloggen. Det här är sis. Och jag vill bara säga hej. You nailed it. Du är min stora syster. Jag blev så nervös. Jag är fortfarande sjuk. Jag varnar för att jag ser kaosig ut. Men hej mina älsklingar. Och välkomna till en ny video på min kanal. Jag var tvungen att dra mig ut. Alltså, igår låg jag i sängen hela dagen. Ni såg ju den videon, jag var bara hemma. Så jag bara nej, det är fan 22 grader. Det känns som sommar. Alltså jag måste ta av mig tjocktröjan igen. Jag har tagit av och på den. Jag behövde bara ta frisk luft. Så nu är vi i parken. Och jag har pratat med min stora syster. Det var ett så roliga samtal. Och nu är jag här. Alltså jag tror inte jag kommer palla och gå till jobbet imorgon alltså. Nu står det folk här mitt emot mig och bara tittar på mig. Bara, vad gör hon? Men ja. Det är så skönt, så skönt. Men välkomna. Jag går bara ut och tar frisk luft. Jag har hängt upp min jacka och tjocktröja där. Det är så fint för allt det här var igenbommat. Men det är första gången jag ser det så här. Så det är jättefint. Ni ser Manhattan rakt där borta. Gud, jag ser ut alltså. Vad fick jag från jobbet, helt nya med min bonus. Jag älskar sulan. Det påminner om en så här amerikansk birthday cake, ni vet, på insidan. Men ja, jag ska nog ta en Alvedon när jag kommer hem. Jag har inte tagit det på 2 dagar. Men jag mår så bra. Alltså att få lite sol och frisk luft, det ger mycket. Fast man är sjuk. Jag har på mig pyjamas under det här. Jag har mina tights. Jag bara slängde överkläder. Jag har ingen BH, så allting bara lever sitt liv. Men jag är så glad att jag har de här... sjukdagarna, så jag kommer få betalt. Jag har 7 dagar som jag kan vara hemma och få betalt ändå. Så skitbra. Det behöver man. För jag har jobbat varje dag sedan jag kom hit för 6 månader sedan. Inga dagar ledigt. Jag ska bara njuta lite till. Här är Queens i parken. Hej, så fin du är. Hej Karin. Ja. Ja. Herregud. Det var så cash, helt sjukt. Hitta cash.
Det är så mycket. Jag glömde säga det där jag sa med cashen och sen alla de där kläderna ni såg när jag facetammade. Alltså allt det där var i återvinningsrummet hemma i Rinkeby. Och min mamma hittade så mycket cash. Alltså massa 20 lappar. Jag tror att hon sa att det var över 200 spänn. Och sen massa alltså perfekta kläder. Alltså folk har ingen respekt för prylar och sånt där. Men hon hittade jättemycket fina kläder och sånt som hon gav till. Hon vet folk som behöver. Och hittade lite till sig själv och sånt där. Alltså... folk har ingen respekt för saker och ägodelar och mat som folk bara slänger och det är så osmakligt tycker jag. Alltså finns folk där ute som verkligen behöver och så är det andra som bara slänger. Och jag vill säga en sak till. Folk som har mag och säger till mig så här, skäms du inte, du tar gratis eller dittan och dattan. Alltså de människorna som bara slänger perfekta kläder, mat och sånt. Alltså ni borde skämmas. Har ni ingen skam i kroppen? Ni människor som slösar. Och det är så äckligt att se. Skäms på er. Som lever i överflöd. Och ja, alltså har ingen... För mig det där, man har ingen stil. När man gör så där. Alltså man är så... jag vet inte, jag tappar all respekt för såna människor. Så skäms på dem. Vad sa du? Just det. Duktig. Ja, jag förstår. Yes! Vi gjorde mål på Real Madrid. Jag kollade på Champions League. Så vackra sol. Men mina älsklingar, jag är hemma som ni kan se. Och jag kollade på fotboll, Champions League på. Min kille ringde och bara, åh gud, vi hade helt glömt bort. Han bara, kolla på fotboll. För jag har en app, så tack och lov. Men första halvlek är snart över, så det kommer vara en liten paus. Då måste vi käka, för jag har inte ätit något än. Och sen så ska min rumskamrat snacka med mig. För min dumma rumskamrat har gått till jobbet. Och den dumma rumskamraten sa någonting om mig till henne. Så hon ska uppdatera mig, hon har sagt något sånt där. Alltså helt ärligt, jag bryr mig inte. Jag är bara glad att hon gick till henne, för jag vill inte snacka med henne. Det är liksom varje dag är olika, men jag tror inte att det är någon stor grej, vi får se. Jag håller uppdaterad dock. Alltså jag bara garvar åt det här. Jag tycker inte att det är jobbigt alls med den här situationen med min andra rumskamrat. Men jag tänker bara, tänk att ha problem med mig. Alltså inte för att vara sån, jag har inte världens högsta självförtroende, men jag är en så jävla fin människa. Så jag fattar inte. Om någon har problem med mig, alltså det är den personen. Gud, jag är så himla snäll och bara vill väl och är lätt att ha med att göra. Alltså jag är ingen komplicerad människa. Jag är nog den mest simpla människan jag vet. Och så är det ändå vissa människor som är helt brickade. Och typ blir triggade av det. Jag vet inte vad det är. Men naja, nu drar vi till köket. Det är paus på fotbollen så. Solen skiner. Okej. Matlåda redan. Ingefära. Sista oliverna. Så här har vi maten. Och så är det lite tomater där. Oj, så jag ska avnjuta det här. Nu mums. Medan det är paus. Klockan är nästan 6 och det här är min efterrätt. Äpple, sista smulorna av valnötter och tomater. Och vi måste snacka alltså. Så mina älsklingar, nu ska jag berätta det sjukaste.
Alltså jag pratade med min snälla rumskamrat och hon berättade vad den dumma rumskamraten sa till henne i morse. Jag ska ge lite information, så det är min vecka att städa. Så vi gör så att när man är ledig sina två dagar så har man de två dagarna på sig att städa. Så det var min tur att städa köket och jag är ledig måndag, tisdag, idag är det tisdag. Och på morgonen medan jag är ute på promenad så går min dumma rumskamrat till min snälla rumskamrat och snackar skit om mig i 20 minuter, sa hon. Och till slut sa min snälla rumskamrat, alltså jag måste gå och jobba, jag har inte tid med det här. Men jag ska prata med Miriam. Och hon frågade till mig, min dumma rumskamrat, så här, har du pratat med henne? Och hon bara nej. Och vet ni vad hon sa? Alltså den här kärringen försöker få mig utkastad ifrån lägenheten. Hon kom till henne, till min snälla rumskamrat. Och det första hon sa, hon bara, golven är smutsiga. Hon började klaga på hur smutsigt det är. Och så sa hon, kan vi gå till hyresvärden och klaga på Miriam? Och min snälla rumskamrat bara, va? Alltså, det är morgon, dagen har inte ens börjat. Ge henne dagen, vänta tills imorgon åtminstone. Och den här dumma kärringen, alltså hon försöker få mig kickad ifrån lägenheten och argumentet är helt sjukt. Alltså, och jag vill att hon ska gå till hyresvärden, vad ska hon säga? Alltså hon är helt sjuk i huvudet. Jag vill inte ens bo här, men det här är så här tillfälligt. Det här är hennes mansion, hon har bott här i typ 6 år. Det här är hennes slott. Alltså vilken misslyckad människa som inte har något liv. Jag orkar inte. Jag bryr mig inte, jag ska inte ens smsa. Jag tänkte först göra det och typ säga så här, en typ friendly reminder att de här två dagarna. Jag tänkte göra det först, jag bara nej, jag vill inte ha någon kontakt med henne. Hon får komma till mig om det är något, hon kommer säkert någon komma och säga något. Men alltså jag vill inte ha något med mina kärringen att göra, jag vill inte säga något till henne. Och jag ska ignorera henne och bara köra mitt race. Och ja, fan alltså. Så knäppa människor det finns alltså. Orkar inte. Jag kan klaga på henne. Alltså hon röker i lägenheten. Man får inte röka. Jag kan säga så mycket till henne som jag inte har gjort. Men ja, alltså. Gud vad jobbigt med sådana människor. Flippade i huvudet. De har inget liv. Inget fucking liv. Men jag ska bara ignorera henne alltså. Jag är här av en anledning, jag har mål att jobba med mot. Hon har inget liv och det här är det som hon fokuserar på. Alltså, orkar inte. Bittra människor alltså är... Ja. Det var bara det jag ville säga. Vi ses senare. Jag har typ suttit på stolen väldigt länge. Klockan är 7:45, jag har inte rört mig ur fläcken typ. Måste bara stretcha. Men det är presidentval. Alltså just nu. Herregud. När jag gick ut i morse i mitt område. Det var det alla snackade om. Och sådär. Det var väldigt blandat. Både supporter från båda sidorna. Men New York är överlag blått. Så här kommer ju den blåa sidan. Demokraterna vinna. Till exempel i Texas. Då kommer det vara rött. Så vissa ställen vet man redan vilken som kommer vinna. Men det är de här... swing-staterna som alla snackar om, swingplatserna, det är de som kommer att avgöra. Så till exempel om Kamala de blåa vinner i Pennsylvania för exempel, till exempel, så kommer nog de vinna. Alltså det är väldigt nära båda kandidaterna, eller vad man ska säga. Alltså det är jämnt, säger man. Men vi får se. Oh well. Det kommer bli intressant att se hur folk reagerar och så. Men jag har hört av mig till mitt jobb. Jag sa jag kan inte komma in imorgon, jag är sjuk. Så de sa det är lugnt. Så det är bra. Jag har mejlat och allt är klart. Så ledig imorgon, onsdag. Men ja, vi får se. Kanske en tråkig video, men som sagt jag är sjuk och jag pallar inte mycket. Jag ska kanske äta lite mera. Och sen bara slappa resten av kvällen. Men tack för att ni kollade. Jag uppskattar er så mycket. Jag har lagt upp på TikTok också några videos där. Tack till alla nya prenumeranter. Massa kärlek till er. Ni är fan bäst alltså. Era meddelanden och sånt. Det betyder så mycket. Jag kanske måste gå till matbutiken imorgon också. Ska jag ta en sån här? Oj, vad är den? En Tylenol. Jag kanske tar det. Jag tror jag gör det. Men massa kärlek, så ses vi i nästa video förhoppningsvis. Hej då!